Nu när det går lite svagt utför liksom, så blir det som att då har man lite längre mellanrum mellan varje stavtag. Lite större. Och så stavarna ungefär liksom vid framför fötterna då. Ja, så ja. Men det jag tänker lite med stakning är väl liksom att man hittar en, får med överkroppen liksom i själva grejen, och att man hittar liksom som en bra flyt. Ja, bra flyt. Ja, men lite så att man tajmar liksom både händer och överkropp. Och då även liksom inte att man sätter ner stavarna här framme. Nej. Utan även liksom... Ja, vi vill testa lite. Ska ja, men exakt. Det är ju bäst. Man får se lite. Rörelsen när det kommer till höften och så drar du upp liksom. Så? Och du behöver inte ha och du behöver inte ha händerna liksom nere runt vid knäna, utan Nej, okej. Okay. Ja. Och så ganska kan du ha händerna ganska nära överkroppen också, så att de inte liksom är här ute. Nej, utan längs med liksom. Ja.